Hur tillämpar vi tidlös utbildning i praktiken? Det väsentliga är individers utveckling och hälsa genom att öka förståelse. Utan det är inga hälsosamma samhällsreformer möjliga. Men samhället förbättrar naturligt sig själv om dess medborgare är hälsosamma och utvecklade. Idealet är att göra det så enkelt och universellt som möjligt. Men grunden är att etablera någon kombination av utbildning och en ny kulturell stil som blir mer och mer medveten om principerna och verktygen. Jag ser redan informationsspridning av tidlös utbildning som en form av tillämpning. Det har fortfarande har stor tilltro till att sanningen tar koll på dåliga idéer och inbildningar så länge den vidare befordras begripligt, vilket jag ser som den primära och största utmaningen. Om denna informationsspridning inte kommer ske genom direkt utbildning via kurser eller som en tilläggskurs till vanliga studier och vår grundskola, det jag skulle önska, kan andra möjliga förmedlingsformer vara konst, underhållningsmedia och internet i allmänhet med hälsosamma förebilder som med tiden löser upp tidigare rigida system och tänkande. Nyckeln till framgång ligger förmodligen i en förnyelse av hur människor med mest inflytande, till exempel pedagoger, lärare, artister, intelligenthjärn, utbildas. Men även direkt förmedlande från kamrat till kamrat i vardagliga livet är viktigt. Ett av inslagen som kan bli väsentlig i praktiken är att uppmärksamma anslutningen tidlös utbildning har med antik visdom, moderna psykologiska teorier, terapeutisk praktik samt även religioner och andlighet. I det fall människor har behov av auktoriteter, experter och tradition över enbart logik och resonemang. Utveckling är, som vi kan analysera via den tidigare nämnda utvärderingskompassen, hälsosamma individer, naturlighet, mer förmåga till personligt ansvarstagande, mindre tendens att imitera kulturen och andra automatiskt, mer relationell och social kompetens, både självkontroll och frihet från hämningar, kapacitet att lätta andras känslomässiga, mentala eller andliga åkommor, ökad intelligens, vidgade kreativa förmågor, klarsyn och begripande av utbildningens teori och system, förmåga att vidarebefordra utbildningen och systemet från en självförverkligad synvinkel, förståelse av vad som är väsentligt och så vidare. Kulturen skulle få ett vägledande ideal eller värdering i form av inte en gudom, profet, politisk ideologi, stat eller karismatisk ledare, men istället vår ordnande princip. En slags objektiva mått som sätter våra tankar i rätt kanaler och som skulle bli svår att argumentera emot. Individer skulle känna sig mindre kvävda och pressade till anpassning utifrån kulturella trender. Och folket skulle samtidigt känna att de har makt att påverka, åtminstone lokalt. Det innebär konkret en förvandling av den inre attityden människor har till sig själva, till andra och till världen, enbart baserat på förståelse, insikt och kunskap, istället för imitation, rädsla, hot, skuldkänslor eller uppror inför retoriskt upprepade, verklighetsfrånvända ideal eller önskningsfokus. Målet, resultatet eller idealet för individen kan sammanfattas som följande. 1. Förståelse. Främst självkännedom eller självkunskap, men även universell kunskap genom verktyg som AÖXÖ. Förståelse stöds även av förenklad kunskap, syntes och väsentlig kunskap. 2. Naturlighet. Äkthetspraktik, ärlighet, självuppskattning, substansuppnåelse. 3. Intresse, delaktighet, empati, kärleksfullhet, välvilja, medlidande, samvete. 4. Tidlösa människan, icke-vidfäst uppmärksamhet, riktig identitet, verklighetssynkronisering, frihet. Jag har placerat förståelse vid A eftersom förståelse är relaterad med intellektet. Naturlighet vid Ö eftersom naturlighet är relaterad med våra vitala energier. Intresse vid X eftersom intresse är relaterad med vår sociala natur. Och tidlösa människan vid det andra Öet eftersom det även representerar den fulländade helheten. Om individen fullt begriper vad tidlös utbildning ämnar förmedla bör dessa 4 kvaliteter manifestera sig automatiskt. Och om dessa kvaliteter manifesteras hos tillräckligt många individer kommer även samhället förbättras automatiskt. Kunskap och förståelse är grundläggande.
särskilt självkännedom, kunskap om våra riktiga känslor och energimönster, våra begränsningar, vårt kulturella förvärv och påhitt, vår känsla av brist som leder oss till själviskhet, vår relation med andra, hur vi är anslutna i ömsesidigt stödjande, vår biografi i allmänhet, hur omständigheter styrt våra val. Utan förståelse är inget annat möjligt för en individ och de blir låsta i en begränsad kausalitetsriktning som gör att de utgör en fara för sig själva och andra. Samma sak kan sägas om samhället i stort. Förståelsen härrör från tidlösa principer och parametrar som vidarebefordras genom teori, konst och praktik. Att förstå är människans enda moraliska och etiska plikt. Därmed går även ett etiskt straff- och rättssystem ut på att främst få brottslingar att förstå, då sann förståelse är straff nog. Den plågsamma insikten att man agerat destruktivt för både sig själv och andra. Människor som lever rätt bekräftas automatiskt av förståelse, medan människor som lever fel både förlorar sitt hopp samt känner av hur ondskefulla de varit av samma förståelse. Förståelse, sanning, är hela syftet med tidlös utbildning och innebär således att den kommer värderas över andra kulturella aspekter och ideologier av individen som begriper den. Dess värde behöver därmed inte påtvingas, bara väckas genom undervisning. Förståelse binder samman allt. Motstånd mot förståelse är okunskap, främst i form av felaktiga och partiska kunskapsvanor samt undvikanden. Praktik är främst att försöka förstå tidlös utbildning och sedan försöka förklara den för andra när du själv börjar begripa den. Samt att försöka förenkla och tydliggöra vad som är väsentligt i saker och ting. Skrivandet av en självbiografi är även användbart. Naturlighet och äkthet är resultatet av självkännedom som kommer från förståelse. Riktig altruism är även altruism till dig själv, att bry sig om egna behov. Att kunna acceptera, uppskatta och känna kärlek till sig själv är väsentligt. Detta kan underlättas av andra människors acceptans, men ofta är även det ineffektivt då individen måste vara den som själv accepterar och blir bekväm med sig själv. Kunskap om sig själv och andra bör leda till denna eftersökta självacceptans. Men även andra människors praktisering av naturlighet är alltid inspirerande. Naturlighet är sant agerande som leder till större frihetskänsla, substansfullhet och självkännedom i och med ärliga uttryck och odling av personlig uttrycksfullhet genom till exempel översättning av känslor. Ärlighet ökar i sin tur förståelsen även hos andra. Motstånd mot naturlighet är samhällsideal, imitering, hot om bestraffning och egen rädsla för kritik. Praktik är främst att försöka släppa hämningar baserat på rädsla, översätta egna känslor i uttryck, släppa kontrollbehov och bristkänslor, ifrågasätta ditt kulturella förvärv och att experimentera med olika självuttryck för att mer och mer bekanta sig med sin egen natur, med dess brister och potential för att kunna agera optimalt. Intresse är ett tecken på kärleksfullhet och delaktighet. Den som lyckats tycka om sitt naturliga själv, inte sin imponerande sociala mask, är förmögen att visa intresse i andra och kan vara delaktig i andras liv på ett konstruktivt och välvilligt sätt utan att komma med krav och kritik. De undviker inte andra människor lika ofta och de stör sig mindre på dem i sin ökade förståelse. Denna förståelse gör det möjligt för människor att istället hjälpa andra på riktigt istället för att manipulera dem i sin förmåga till medlidande, naturligt agerande och intrycket de ger av att de förstår. Inget är mer läkande för en människa än att möta någon som förstår dem samt öka deras självkunskap. Förståelse om andra gör det även svårare att vara hänsynslös, då förståelse ger upphov till ökat samvete. Intresse i andra och försök att hjälpa ökar även egen förståelse. Känslan av substans mättar själen och förebygger återvändning och för starka bristkänslor. Men även attitydsövningar, vägledare och renande uttryck behövs för att läka gamla känslomässiga sår och hat. Motstånd mot intresse i andra är fokus på egna problem, självförakt, partiskhet, hatkänslor mot andra, orealistisk strävan efter självständighet och känsla av brist. Praktik är främst att ta saker på mindre allvar, försöka utstå andra människors obehagliga manifestationer.
Att praktisera närvaro och finna sätt att öka intresse i verkligheten och i människor. Och att odla opartiskhet för att kunna bli mer mottaglig, närvarande och omtänksam. Tidlösa människan är vår verkliga identitet, som upplevs och uttrycker sig genom icke-vidfäst uppmärksamhet, närvaro, opartiskhet, mottaglighet, allintresse och mållöshet som ett resultat av tillfredsställelsen i det som sker i varje ögonblick. Kallas även verklighetssynkronisering. Den som blivit intresserad i andra och i världen känner inte längre behov av fåfängliga mål eller önskningar som bara kommer i vägen för det som ger upplevelse, näring och tillfredsställelse bland människor här och nu. Acceptans har gjort individen transparent och så lite intresserad i partiska ideal eller egna önskningar att individen istället känner gemenskap och tillhörighet med allt annat, trots förverkligande och agerande utefter sin naturlighet. Okunskap, rädsla, tillgjordhet, sår och bristkänslor leder till en känsla av isolering och fiendeskap med världen. Men förståelse, naturlighet, uttryck och intresse i allt annat leder till mottaglighet, medflöde, mod, frihet och en känsla av att verkligen existera som lämnar gammalt gräl bakom sig. Denna öppenhet leder i sin tur till mer förståelse i och med ett minskat undvikande av verkligheten. Motstånd mot närvaro och icke-vidfästhet är fokus på ideal och drömmar utefter överdriven partiskhet, förljugen kultur samt bristkänslor som resultat av brist på substans. Ideal och önskedrömmar är alltid fokuserade på tid bortom nuet, på det förflutna eller framtiden. Förljugen kultur vill motivera dig till att bli vad du inte är för att passa en mall eller ett ideal. Praktik är främst att praktisera icke-identifiering och olika attitydsövningar. Att utveckla kreativ fantasi för att finna mening och förtrollning i världen som den är. Att konfrontera andras verklighetsfrånvända ideal. Samt att uttrycka dig och skapa något för att känna dig mer substansfull. Verktygen som finns eller hoppas kunna göras tillgängliga kan delas upp i 4 grupper. Verktyg för naturlighet, verktyg för kärlek, verktyg för visdom och verktyg för sann identitet. Dessa verktyg är dock anslutna och bör användas i kombination som en helhetsprocess. Kropp, känslor, intellekt, vittne. Några av dessa verktyg är AÖXÖ, utvärderingskompassen, partiskhetspsykologin om människotyper, samt analys av tidlösa människan och diverse attitydsövningar. Jag har redan gått in i rätt mycket detalj när det gäller några av dessa verktyg, men kommer även prata mer om de andra vid något senare tillfälle.